Välkommen till Lexikon, en podcast där vi varje vecka läser in en artikel från Wikipedia. Detta är avsnitt 29, om midsommar. Midsommar är en högtid, som firas nära sommarsolståndet i främst norra Europa och infaller i Sverige numera under perioden 19 till 26 juni med inledande högtidsafton infallande på fredagen 19–25 juni. Några år därför sammanfallande med sommarsolståndet. Sedan 300-talet firar den kristna kyrkan Johannes döparens födelse den 24 juni. Varför högtiden i vissa områden starkt har eller fortfarande förknippas med honom i exempelvis Finland kallas midsommar för Johannes, på Island Jonsmässa, i Danmark och Norge för Sankt Hans dag och i vissa engelskspråkiga områden för St. Johns Day. I folkligt svenskt firande har midsommarafton, i analogi med julafton och påskafton, en starkare ställning än själva midsommardagen, vilket är en nordeuropeisk särtradition. Historia. Hedniskt midsommarfirande Det är okänt om midsommarfirande förekom under förkristen tid, varför alla förkristna kopplingar är mycket spekulativa. Sett ur astronomisk synvinkel infaller sommarsolståndet endast tre dagar före det ursprungliga kristna midsommardatumet, 24 juni, med inledande högtidsafton 23 juni. På de nordligaste breddgraderna, det vill säga norr om norra polcirkeln, går solen inte ens ner under horisonten. Och även längre söderut är det ljust dygnet runt. Det tidigneolitiska monumentet New Grange visar att människor i flera tusen år kunnat bestämma vid vilken tidpunkt vintersolståndet inträffar, åtminstone på Irland. Huruvida detta var fallet även i Skandinavien och huruvida även sommarsolståndet uppmärksammades under tidigneolitikum i något av de två geografiska områdena i fråga är däremot mera oklart. Om sommarsolståndet uppmärksammades under neolitikum, förefaller en sådan sedvana hunnit dö ut före järnålderns slut, om vilken medeltida skriftliga källor föreligger. Under nordisk bronsålder förekom i Sverige soldyrkan. Vissa av de danser och riter som tros ha ägnats åt att fira solen finns bevarade på hällristningar. Det är oklart när på året religionsutövningen ägde rum. Uppgifter om förekomsten av midsommarblot under järnåldern är citat, ”sporadiska och tveksamma” och ska, om det existerade, ha ägt rum i mitten eller slutet av juli månad enligt isländska källor och skandinaviska runstavar. Runstavarna pekar ut dagarna kring julianska 13-15 juli, gregorianska 20-22 juli. Vilket är en månad senare än det kristna midsommarfirandet. De äldsta bevarade skrifterna som nämner midsommarfirandet i Norden är de isländska kungasagorna från 1200-talet. Där skrivs det om Olav Tryggvason och står att läsa. Citat. Han avskaffade offerölen och satte istället med folkets instämmande högtidsöl vid jul, påsk, midsommar och Mikaeli. Slutcitat. Tidpunkten för dessa förkristna offer eller kvartalshögtider inföll alltså ungefär tre eller fyra veckor senare under året. Än de kristna högtider det folkliga högtidsölet flyttades bakåt till. Då det är välkänt att vinterblotet ägde rum i mitten av januari, inte december. Och alvablotet i oktober, inte september. Kristet midsommarfirande. Den kristna kyrkan började på 300-talet fira den helge Johannes döparens dag, den 24 juni. Johannes föddes enligt Lukas evangeliet sex månader före Jesus, och firas därför sex månader före jul. Högtiden spreds från Medelhavsvärlden till andra delar av Europa med kristendomens spridning. På flera språk kallas helgen för Johannesdagen eller Sankt Hans. Men på svenska med flera språk kallas den alltjämt midsommar. I Svenska kyrkans kyrkoår har tidigare midsommardagen och Johannes döparens dag firats på samma dag. Detta ändrades dock 2003 då Johannes döparens dag flyttades till söndagen efter midsommardagen. Detta innebar att midsommardagen fick temat skapelsen i den nya svenska evangelieboken. Denna tudelning av högtiden har inte skett i den romersk-katolska kyrkan och de ortodoxa kyrkorna. Inte heller i kristna trosamfund utanför Sverige. Konflikt mellan folkligt firande och kyrkan på 1300-talet sökte nunnorna i nuvarande Skokloster tillstånd att anordna folkliga fester i samband med midsommar. Anledningen var troligtvis att få bukt med det stökiga folkliga firandet som bland annat innebar dans på kyrkogårdar, stöld av heliga bilder och skamlösa visor. Det folkliga firandet ledde 1425 till att ärkebiskop Johannes i Lund förbjöd midsommarvakor. Kyrkan försökte få det folkliga firandet till att bli ett firande av Johannes döparen. Men lyckades sämre med det än vad man lyckats med jul och Jesu födelse. Tidpunkt Anledningen till att Johannes döparens dag infaller 24 juni är att Johannes, enligt Lukas-Evangeliet- ska ha fötts sex månader före Jesus. Att det inte blev 25 juni beror förmodligen på den romerska kalendern, som räknade datum ifrån första dagen den kommande månaden. Juldagen, 25 december, var den åttonde dagen före 1 januari och då blev Johannes döparens dag den åttonde dagen före första juli. Eftersom juni bara har 30 dagar, till skillnad från december som har 31, hamnade Johannes döparens dag således 24 juni. Midsommardagen, som är allmän flaggdag och helgdag i Sverige, infaller i Sverige sedan 1953 och i Finland sedan 1955, alltid på en lördag, 20 juni till 26 juni. Tidigare inföll midsommardagen alltid den 24 juni, på Johannes döparens dag. Detta är fortfarande fallet i till exempel Estland, Lettland och Norge. Under kristen tid, fram till 1925, kallades midsommardagen bara för Johannes döparens dag. Midsommarafton är dagen före midsommardagen och infaller alltså numera på en fredag, 19 juni till 25 juni. Midsommarafton är inte allmän helgdag i Sverige, men i banklagen och andra lagtexter jämställs den, liksom julafton, nyårsafton och påskafton, med allmän helgdag. Ursprunget till firandet är att glädja sig över årets längsta dag. Så den korrekta dagen att fira midsommar på är när sommarsolståndet infaller. Oftast den 21 juni. Sankt Hans i Danmark och Norge. I Danmark och Norge firar man Sankt Hans aften, jonshok, Johannes döparens afton genom att tända bål, leka lekar och utöva bränning av pappershexor. I Danmark sjungs vid bålet ofta midsommarvisen med text av Holger Drachman på 1880-talet och tonsatt av P.E. Lange Müller. Sankt Hans aften infaller alltid den 23 juni. Dagen innan Johannes döparens dag. Oavsett vilken veckodag det är. Midsommar i Finland. I Finland firas tre högtider under midsommarveckoslutet. Den kyrkliga Johannes döparens dag. Den statliga Finlands flaggas dag. Och den folkliga midsommaren. De olika traditionerna har flätat samman. På finska heter helgen Johannes. Liksom den på finlandssvenska kan kallas Johanne. Till traditionerna i det finskspråkiga Finland hör midsommarbastu, finska Johannussauna, midsommarbål, finska Johannuskoko, gärna vid en och Missommardans. Finska Johannesstansit. Traditionellt firar man på landet, även om det blivit vanligare att stanna kvar i städerna. Det är vanligt att bjuda vänner till sitt midsommarfirande. Eller att delta i kollektivt firande, ordnat av byalag eller liknande. Tidigare var det vanligt med bröllop på men Numera firas bröllop hellre andra sommarveckoslut. slut. I det svenskspråkiga Finland har midsommaren drag av både det finska och det svenska traditionerna. Ändra kan helt dominera i vissa områden. Midsommaren är en viktig högtid i Finland, som medför ändrade öppettider och ändringar i tågens och bussarnas tidtabeller. Missommar i Sverige. I Sverige är det vanligaste firandet av missommar knutet till en dans kring en midsommarstång. En lövad och blomprydd stång eller påle. Antingen i form av ett kors, med kransar hängande från tvärslån. Eller en eller flera större kransar som hänger i band och omsluter pålen. Man bildar ringar och dansar kring stången, medan man sjunger de kända lekvisorna. Missommarstången kom troligen till Sverige från Tyskland på 1300 eller 1400-talet. Den kallas även majstång, av vissa ansett stamma från det åldriga ordet maja, som betyder smycka med löv. Andra anser att namnet kommer av tyskans majbaum. Att ha en blomsterkans i håret är vanligt under midsommar, främst bland barn och kvinnor. Man kan binda dem med björkris eller ståltråd som bas och därvid tillfoga blad och blommor. Vid midsommar är det i Sverige vanligt att äta matjesil, gräddfil och gräslök, färskpotatis samt jordgubbar till efterrätt. Midsommar förknippas i hög grad med just färskpotatisen, som gärna serveras med dill. Många dricker snaps till maten. Knutet till midsommar finns också en stark tradition av alkoholkonsumtion i samband med firandet. Vilket gör midsommarhelgen till en av de tidpunkter på året då mest fylleri och bråk inträffar. Det är myckna resandet omkring helgen, då också många påbörjar sin semester gör dessutom helgen till en av de mest trafikskadedrabbade. Du har lyssnat på Lexikon, som lästes in av mig Mattias Hallberg. Följ oss gärna på Twitter @lexikonpod eller på Facebook.com lexikonpod ett nytt avsnitt av Lexikon kommer varje torsdag. På återhörande!